En spelare som är i form. En spelare som jag har lite frågetecken kring på formen. Så jag tänkte bara testa läget, Mackan. Se hur det ser ut när ni nu ska utmana varandra i lite crossspel. Mm. Så du får äran att möta kanske den som har trendat allra hårdast i paddelsverige hittills i år. Bra jobbat. Tack. De två månaderna tillbaka, det har varit mycket dra traktorer och lastbilar och fiske. Jag har mest hållit ut med Magnus. Jag har fått sjukt bra grepp. Nej. Alltså det var mycket klättring, fiske. Johan, vi har jobbat mycket med underarmar. Jag tror på det när det gäller paddel. Johan. Ja. Det kan bli bara nu. Ja, det är mys. Men, formen är där. Formen är där. Du känner dig rätt komfortabel ändå. Ja, ja. Den är helt okej. Okay. Jag trivs i hörnet. Ja. Så får du börja jobba mot Albins overhead. Ja! Sverige är det hetaste vi bor. Jag börjar lugnt. Sluta nu. Nej, jag börjar lugnt. Där du. Den är så sjukt hård. Flöjt. Skön rytm i träningen ändå. Ja. Nu då. Nej. Men, Albin, för fan! Vadå? Jag tror ändå du ska släppa. Det, Mackan. Snurra med. Ja. Kom här igen. Du hinner nog snurra på den. Alltså, den är så sjukt. Jag har sett en sån get som bara stelnar till. Alltså, det roliga är. Jag bjuder inte på den snurren för sån. Det är liksom så här. Den går. Men du måste släppa. Ja, men det går inte släppa. Jo. Ja. Snurr. Alltså, ja. Men du kan inte hoppa ifrån den. Nej, men den går ju rätt mot stödjebenen. Stanna kvar i situationen. Ja, du ser. Du är ju där. Nej. Men problemet är att du snurrar framåt. Bara snurra på stället. Ja. Ja. Bra där, Mackan. Bra, Mackan. Det är en lobben. Nu då. Det sjuka är att jag måste blocka den, det går åt helvete annars. Här då. Så ja. Jag tänker så här. Ni ska ju spela game sen ju. Ja, då ska han inte få slå dem. Det kan jag säga. Nej, men du kommer lobba bort honom, det har du koll på, det vet jag. Vi ska spela fyra bollar. Om Mackan tar alla fyra så får du börja med 40-0 i varje game. Ja, första var ett. Vad står du där? Så chansen. Den här är viktig för du kan gå 15-0 är rätt stor skillnad på att börja från 0-0. Nej, vi spelar padel. Okay. Alltså de är så hårda så du har ju för fan ingen aning om vad du ska gå. Jag har aldrig varit med om någon som slår så hårda. Nej, men det gör ingen. Bandeja vid våras. Det går inte. Alltså det är ingen. Helt omöjligt. Det, alltså bara, det är så gott att se att du står och grinar också. Ställ dig här ska jag ta den kameran. Nu ska Albin få värma upp mot din vibra. Ja, den är inte lika vass. Där slutar vi filma. Är det bollar samling i bollar? Fy fan, det är så sjukt hårt. Alltså jag kan knappt blocka den. Racket går sönder. Alltså, har du ett sånt rack till mig, Albin, som är hårt för det? Yeah. Du slår igenom den här ytan liksom. Alltså, nu blir det myspadden. Alltså, det är därför jag är här. Det är för att mysa. De är här för att göra mig ett åtlöje. Jag är bara här för att fiskekanalen. Innan vi släpper loss giganterna här i en crossduell så vill jag pusha för en ny resa med paddelresor i Spanien. Det är så att vår första vi la ut 17-21 oktober blev fulltecknad. Så vi har öppnat upp en ny mellan den 24-28 oktober på samma ställe, Los Reales i Estepona. Så för er som har anmält intresse och inte kommit med och er som har fingrat på den här resan, där är nya platser och jag lovar att det kommer att vara en toppenvecka som vi ska ha tillsammans där nere. Så. Klicka in på länken här i description och läs mer om resan. Skicka frågor till mig eller till paddelresor direkt. Så hoppas jag att vi ses i slutet på oktober nere i värmen.
Ni som sitter och tittar på detta sen kan ju skriva lite kommentarer hur ni tror att ni hade spelat mot honom. Får jag 6-0 vill jag ha en bil. Vanligtvis hade jag sagt, ja vi kör, men nej. Alltså... Är det en ödmjuk Mackan alltså? Vad är detta? Det är inte Supermackan som är på denna banan. Albin, är du redo för detta nu eller? Kör vi Toyota. Inte missa så här, man ska komma ut och köra en sån riktig lob wedge. Fy fan vad risigt Mackan. Albin. Man har inte så många såna här långa bollar i sig. Du måste vinna de långa bollarna. Jag hörde det. Du måste. Det sjuka är att han reder fan ut den. Ja. Det här är fan lite klass på det slaget alltså. Klass. Klass. Okej, lite otur där tycker jag. 1-0 Albin. Man kan komma in! Bra snack. Tack. Kommer då. Har jag en partner eller? Det är rätt Mackan. Du måste röra på dig hela tiden. Han är bak. Går in. Men den kunde du släppa. Sån längd! Ja, faktiskt. Men jag trodde faktiskt att jag får en sån jävel nu. Spela på hans miss. Fan! Men jag tror att den vägen igår. Jag tycker du behöver fylla på där. Nej! Den är rätt fin. Bra tempo. 40-15. Han är halv. Nej! Alltså... Ja, nu då. Nu är det ju bara en server. Jag glömde helt. Golden! Nej, kåkar jag ner. Men du är på något nu, Mackan. Väx på banan, var lite större. Ser helt rädd ut. Du har med det. Albin. Vill du ha lite kortare? Känns som att jag är lite så halvro. Ska jag vara kortare? Lite kortare. Ja. Han är bak. Bak. Det var försöka slå den pissgrejen. Vad är pissgrej? Sånt halvdant pisseslag. Gå för det. Powerpad. Får ni översätta skånskan där sen. Åh! Samba. Långt. Out. Ja, det får vänta mig. Den är fin den. Då har vi 0-40. Ja. Den är bak. Spring. 3-0. Jag ser att jag är fan redan trött alltså. Se till om du behöver vatten. Nej, vatten är inte problemet. Nya ben är... Bra taget. Tack. Kommentera gärna på den här sedan ni tycker om den bollen då. Där ja. Jag tycker den är lite halvdålig träffad faktiskt Alvin. Men jag vill att du ska knacka.
Ute. Bra krigat, Mackan! Håll upp. Kom in. Han är bak. Han är bak, han är bak, han är bak, han är bak. Ja. Han är bak. Bak, bak. Han är bak. Han är bak. Han är bak. Bak igen. Han är bak. Åh, kom med. Bra Albin. Bra jobb, bra jobb. Du sköt ut dig där kan man säga. Ja. Nu är jag inte favorit. Efter den bollen. 45-ton! Perfekt lopp. Han är bak! Han är bak! Bak. Mark som inte tränar med coach på ett halvår. Liten dipp. Energidipp. Liten dipp. Nej, inte energi. Jag tror... Jag måste tro. Du slår... Nej, varje gång du ökar... Så är du kraft att slå det. Ja, men lyssna. Nej, för att du är på väg bak. Ja. För du backar innan du ser vilken boll de slår. Eller han slår. Så när du bestämmer om du märker den här, var faktiskt lite kortare. Så slår du allt vad du har. Nu är kroppen på väg tillbaka. Japp, okej. Då du fyller på framåt. Han är bak. Tålamod. Det är bra, tålamod. Lobbklinik med Albin Olsson. Lobbklinik med Albin Olsson. Nu ser du hur bollen är. Bara. Ja. Ut. Ni har inte råd att vaska sådär jättemycket till. Ut. Ja, gå. Han är bak. Nej. Får vi nu ta som en annan först. Jag är trött nu. 040. Den har i alla fall Simon Vasquez lärt den. Vad sa du? Den har ju Simon Vasquez lärt mig. Ja, nej. Du smyg. Hur mycket har du tränat med honom? Du, den tar faktiskt inte ens 28, tror jag. Nej. Tror jag sover k***en. Nej, inte det språket. Nej. Bara. Jag räddar dig! Det är den, hela tiden. Ja. Behöver ni ha en sidbyte eller? Ja. Lite här sidbyte taktik. Ja. Ja, här jag kan ta. Jag kommer snart in i andra andningen, ser man mig. Ja. Du ska bara över mjölksyrapucken. Jag ska bara över... Tänker jag ha en tydlig plan. Mackan taktiken. Lobba. Han orkar inte. Problemet är ens bra lobbar, jag orkar inte. Alltså jag orkar inte. Det här är typ som finalen i Italien skulle jag säga. Ja. Alltså, han håller bra nivå, men jag tror han har tjuvat lite med konditionen i sommar. Det bara du där. Lobbar för bra varje gång, det går inte att springa så mycket på en paddelplan. Nej, det går inte. Det är omöjligt. Spring. Spela in bollen. Gå. På linjen. Ja då. Flusmällan. Jag är så trött att vi orkar springa med. Så sjukt lobb alltså. Nej! Martin, det är det spelet du måste ha. Trettio lika alltså.
två bollar ifrån och komma ifrån en donut. Den då. Gå. Den är viktig nu. Två genbollar. Macka, nu har du det. Vad är taktiken då? Vi måste ta vara på den här. Jag kör, men jag lyssnar faktiskt på coach nu. Jag ska försöka göra vad du har sagt till mig. Du ska göra vad jag har sagt till dig? Ja. Okej. Här ska du bli stolt för en gångs skull. Ta bort hans bra sida. Vänta. Han är på linjen. Den lobben är guld. Jag vet. Jag tänkte faktiskt att jag skulle lobba mitten. Ja. Det blir så. Nej, bra Albin. Bra. Jag tror jag får jobba lite på konditionen faktiskt. Analys. Ja, men lite halvmör. Ja. Man är inte riktigt där i benen. Nej, men man får ett litet perspektiv. När man tittar på vanlig tv, när man ser paddelspelarna idag, så tycker man att ja, då sitter man med proffs i soffan. Men sen när man väl kommer på planen och ska slå de här fina slagen med rätt vinklar och grejer så... Glöm nu inte prenumerera så han kommer upp i 30 000 prenumeranter. Det var ju fan! Ja, det är lite klent. Jag kan inte säga att jag är nöjd. Jag hade hoppats på att se mer, Mackan. Nej. Men det var väl allt för denna gången. Hej! Mackan has come and he has left the building. Yes, goodbye.